Hej på er! Idag tänkte jag gå igenom mina favoritprodukter för 2023 och vilka produkter jag tycker är värt att ni kikar på lite närmare. Är du ny på kanalen får du gärna följa och följ gärna på Instagram också. Alla produkter i den här filmen de är länkade här nere, så klickar du där så kommer du till varje produkt. Och där ser ni priser och allt vad det finns där. Jag vill bara säga också att det finns jättemånga mer produkter än de som är i filmerna här som är jättebra. Men jag vill ändå highlighta några stycken som jag tycker är extra bra. Och det här inlägget är inte sponsrat av någon. Om vi börjar med min absoluta favoritprodukt som jag har upptäckt det här året så är det vattenrening. Vi tar och hoppar till den direkt. En av mina favoritprodukter är den här tuben här. Där det kommer in kranvatten som innehåller en massa saker, mineraler och allt möjligt. Den åker igenom den här tuben, renas och sen så utkommer det ultrarent vatten som inte lämnar några som helst mineralfläckar. Vilket gör att om du har en svart bil så kan du bara spola av den med det här vattnet och sen så blir det inga fläckar kvar när det torkar. När du har renat vatten så behöver du dessutom ha en högtryckstvätt. Och jag har en kränsle här, jag ska backa lite så får ni se. Den ser ut så här. Den här är jag görnöjd med och det jag är nöjd med är att det är en superlång slang som visserligen tvinnar sig lite men inte så mycket som de här har billigare. Den har bra tryck och högt vattenflöde. Det är en sak jag inte gillar med den. Det är att den ska opereras liggande. Vilket inte är något jätteproblem. Den blir väldigt stabil när den ligger ner så det är bra. Men jag hade nog med fasta hand eftersom jag har min maskin stående så här hela tiden. Så jag har nog köpt en lite mindre maskin som har ungefär samma flöde och samma tryck. Den är lite otymplig och jag har ingen användning av alla tillbehör och lansar och sånt som följer med. Jag kör även ett kort handtag. Det här är från Autodude. Lite osäker på vad det heter för det står inte på tror jag. Nej, det gör det inte. Jag vet inte vilket handtag det är men jag tror det är det som är länkat här nere. Så tror jag. Kort handtag är ju den bästa grejen för alla högtryckstvättar. Finns på Biltema också om man vill spara lite deg. Nästa naturliga steg i en biltvätt är att göra fälgarna först. Och anledningen till det är att när man spolar av hjulen så kan det spola upp smuts på karossen. Därför vill man alltid börja med fälgarna. Jag brukar göra det under tiden som förtvättsmedlet verkar. Och mina favoritfälgrengöringar är de här. Och till fälgrengöring så brukar jag köra Purest här som jag har i skåpet. Och det här är deras wheel cleaner och iron remover. Jag kör inte den varje tvätt. Framförallt inte på Teslan eftersom det inte blir så mycket metallpartiklar på den. Däremot den produkten som jag tänkte visa idag är inte den egentligen. Utan vill du ha riktigt bra drag i färgtvätten så ska du prova Viking syratvätt. Ni ser här. Viking syratvätt. Den här är svinbra drag i. Man ska iaktta lite försiktighet på fälgar, men om ni kommer ihåg så hade jag en film på korvetten när jag gjorde rent fälgarna på den och jag fick inte bort smutsen hur jag än gjorde. Nu har jag testat den här och det kommer film på det. Och ja, det är helt magiskt. Den här är verkligen bra. Däremot, som sagt, jätteförsiktigt. Det kan bli fläckar om man kör den koncentrerad, men den går att späda också. Så den här är riktigt bra. Sen så kan man tycka och tänka en del om hur flaskan ser ut och sådär, men stark produkt, riktigt bra. Sen kommer mina nya favoriter som kanske är mina absoluta favoritprodukter för 2023. Och det här är Articleans Onyx som är deras däckrengöring och deras satin. Och för att visa exakt hur bra de är så tar vi och kikar på en lastbil då. Appliceringen är ganska enkel, man sprayar bara på det på en torr yta, men det som skiljer sig mot en vanlig tire cleaner eller vanlig alkalisk avfettning det är att den typ kokar ur smutsen och det blir jätterent. Räcker med att spola av, men jag brukar borsta för säkerhets skull för att få med all smuts som sitter fast. Och som ni ser så blir det helt rent och när det är torrt
Då kan man lägga på satin som är deras däckglans. Den här är lite speciell för den ger en superb avrinning också. Nu lägger jag på väldigt, väldigt, väldigt för mycket. Gör inte det, utan lägg på lite mer sparsamt. Ni kan även spraya i en svamp och lägga på. Nu använder jag ju dessutom en stor tvättsvamp eftersom det här är ett lastbilsdäck. Som ni ser så blir det superfint. Det blir en matt, lagom glansig finish. Dessutom får den en jättebra avrinning. Kolla här. Nästa steg i en vanlig biltvätt är ju att lägga på någon form av alkaliskt medel. Det är samma där, jag har gjort ett test och jag kan inte säga att det finns någon alkalisk avfettning som skiljer ut och är jättemycket bättre än de andra. Det smidiga med Purest är att du har en sån här kartong med en tappkran, bag-in-box, så kan du fylla på ditt medel. Och då har de Alkaline Degreaser, vilket är den jag brukar köra, och så späder jag den med lite vatten. Sen har jag även Alkaline Snowfoam som jag brukar köra också. Båda de här två luktar helt fantastiskt. Skummar superbra och de gör rent bra. Och där kan jag rikta lite kritik till hela branschen. Jag har aldrig förstått meningen med att ha en snowfoam och en alkaline degreaser. Varför kan man inte bara ha en alkalisk avfettning som skummar bra? Och de som inte vill ha lika mycket skum eller vill ha mindre pH-värde, de kan späda den med vatten. Jag förstår inte varför man ska ha många produkter. Men det kanske finns anledningar. Och vet du någon anledning till det, så skriv här nere så kan ni rätta mig om jag har fel där. För att få ut ett bra skum på bilen så behöver du en foamless också. Och det är även där. Jag älskar den här foamlessen från Purest. Och jag har kört MJGC. Jag har kört Biltemas. Jag har kört Dr. Dirt Professional som är FB22 eller vad den heter. Den där skitsamma. Det jag skulle säga var att Purest här nu, den här, är väldigt lik Dr. Dirt Professional. Den är också väldigt bra, ska jag säga, den formlänsen som de har. Den ger ett bra skum, förbrukar lite medel och man kan få en bra stråle utan att det blir såna här tjocka kanter i änden. Går vi över på en som är lite billigare så går det åt typ 3-4 gånger så mycket medel för samma skum i den här. Det går att byta munstycke i dem så att man får mer skum, men Biltemas är ändå så att den förbrukar mer medel per skum, om man säger. Den här gillar jag. Vilken är er favorit? Kommentera här nere. Purest Snowfoam blandat i deras foamlens gör en kombo som räcker väldigt länge. Det är tjockt skum och det är enkelt att få det här att ligga kvar på ytan länge. Det rengör bra, det luktar gott och känns väldigt trevligt när man jobbar med den här produkten. Se dock till att alla fönsterrutor är uppvevade. Oops. Hur mycket fick du in där nu? Det här måste jag filma med. Ska jag inte dra så att vi kan ta det där innan? Ja, du har det. Jag är hemskt ledsen, Mika. Ingen skada skedde förutom lite god doft i kupén och ja, som sagt, väldigt trevlig produkt att ha att göra med. Nu när det närmar sig vinter så brukar man gå på med kall avfettning. Där har jag några favoriter också. En favorit som sticker ut ganska mycket, det är den här. Den är ju inte petroleumbaserad men löser ändå såna här asfaltsprickar, vilket är ganska fantastiskt. Däremot så är den lite pricey. Jag har alltid kört Biltemas avfettning innan och då får du en sån här 4 liters dunk för 99 spänn. Biltemas är billigast hittills vad jag har hittat i alla fall. Den här är ju liksom lite banbrytande, så det här är ju lite coolt, så det måste man ju nämna. Sen börjar vi läge att gå på med en tvätthandske och då ska du ha ett schampo. Och då har jag några schampon som jag tycker är svinbra och några av dem är Gion Bath, den här. Den tycker jag är riktigt bra. Det går i 200 hinkar på en sån här. Det här är en av mina favoritschampon. Sen gillar jag Tearsham Purify S. Jag har ingen här idag, men det är en av mina favoriter. Samt Purest, den här PU-neutrala schampot som inte har några
avrinningsegenskaper. Jag är inget jättefan av schampon med avrinning. För har man en bra coating så behöver du inte det. Att det blir tårta på tårta och risken är att du får en liten hejs på ytan istället för att det blir bra avrinning. Men är det så att du har dålig avrinning, eller då kan du gå på med ett hydrofobiskt schampo. Och då gillar jag det här schampot. Så har du dålig avrinning eller inte har någon lackskydd så går det bra att kombinera tvättsteget med ett skyddande steg så att du får bra avrinning efter en tvätt. Så hydrofobiskt schampo, kanon. Det finns också tillkärn S+ som jag har provat. Men som sagt, jag håller mig gärna till de som inte har avrinning och lägger på ett lackskydd i stället. Till biltvätten så brukar man ha någon form av tvättsvamp. Då älskar jag den här. Den här är också från Purest såklart. Det blir mycket Purest idag här. Men den här är jättemjuk och jättefin. Den här är perfekt för dig som har en svart bil. Den gör rent bra utan att repa lacken. Men jag blir lite rädd för de här svamparna. Även om jag har provat lite med svamp nu sista tiden. Och det har gått förvånansvärt bra. Så känns det ändå. Svampen vill gärna suga sig fast på ytan, men alltså en sån här handske glider superfint över ytan. Och extra bra då om man kan foama på sån här shampoo på ytan. Sen efter tvätten så brukar man lägga på en wet coat kanske. Och då är det så att Gions, den här orange, den är den som har bäst hållbarhet. Men jag är som sagt ingen fan av wet coats. Jag tycker att det blir lite ojämnt resultat. Men det är perfekt om du tvättar någon släktingsbil och du bara vill snabbt tvätta den och få till en bra avrinning, så brukar jag spraya på och köra istället för att köra ett hydrofobiskt shampoo. Så även om du har kört alla produkter som jag har berättat om nu, så är det så att du kanske vill torka bilen. Även om du har renat vatten och allt vad du nu har, så är det ju snyggt om du har en torr bil. Och då är det några produkter som jag har varit väldigt, väldigt nöjd med. En av den är den här tåkiga biltorken. Den här har ni sett i flera filmer. Då kan man liksom blåsa av vattnet. Man torkar bilen med den här. Det som är bra är att du kommer åt i alla dörrhandtag, backspeglar, springer. Du får ut liksom allt vatten. Däremot så är det lite tidskrävande och det krävs faktiskt att du har ganska bra avrinning för att det ska fungera bra. Så min rekommendation är väl att dels ha ett bra lackskydd, men nummer två är att du torkar bilen med en handduk och sen så tar du den här i alla springer och dörrhandtag och sånt. Så får du ut allt vatten så blir bilen helt torr. Den är dessutom ganska liten så den går ju in i bilen och är smidig att ha med till tvätthallen om man vill det. Men är det så att du inte vill köpa en sån här, de kostar ändå en del pengar, då kan man gå på med en torkhandduk. Och här är mina favorithanddukar och de här handdukarna fungerar efter tvätt. De fungerar till en hel bil lätt och de torkar upp vattnet utan att det blir massa ränder och skit. Och då är det faktiskt, står det ingenting på den här, bara för det. Det här är Tearshines duk. Den här är jättebra. Det här är en av mina favoritdukar och har varit där ganska länge. Det här är en kanonduk som håller jättelänge och den är stor, fluffig, den tar upp jättemycket vatten. Och samma gäller med Purest duk. Deras blåa gillar jag. Den hade vi en logga på. Den här är samma där, den är fluffig, den tar upp vattnet. De här dukarna, de här två, är de bästa dukarna jag har testat faktiskt på marknaden. Sen när ni har tvättat hela bilen så kanske ni vill gå på med en polering. Och då har jag några produkter som ni definitivt måste kika på. Såklart är jag ju väldigt nöjd med polermaskinen, den här Rupes-maskinen som jag köpt. Men det är inte den som jag tycker är den bästa. Eller jag tycker att den här är den bästa. Det gör jag, men för pengen så tycker jag att den här är mer värd pengarna. Och då är det Shinemates EX620 tror jag den heter. Den här har 15 mm slag. Den här är jag så nöjd med. Den här är jättebra den här maskinen. Den är nästan samma klass som Rupes, inte riktigt. Men helt klart mycket billigare och mer värd pengarna. Och skulle du köpa en roterande maskin så köpte jag ju alla maskiner på Biltema som fanns. Och den enda som jag behöll var den här roterande Biltema-maskinen. Den här tyckte jag var jättetrevlig att jobba med. Så den har jag valt att behålla. Den kan jag starkt rekommendera. Den är dessutom ganska prisvärd.
Jag har inte haft så jättemånga roterande ska jag säga, men jag har haft några som jag har fått här, men den här är den som är bäst tycker jag. Och polering, här har det kommit lite nya medel som jag inte riktigt har hunnit testa än. Ett av dem är den här. Svårt att se någon skillnad mellan den här och Menzurna 400, så jag ska testa och utvärdera den här lite mer. Men den här var såklart bra, Menzurna 400 är också ett superbra medel. Något som jag tyckte var allra bäst, som var lättast att jobba med och kändes bäst, det var Scholl S20 Black. Det är det bästa polermedlet för enstegspolering som jag har provat hittills. Starkt rekommenderar den här. En sak som också kan underlätta bilvårdandet är om du har en bilvårdsväska, och den här är inget undantag. Här har vi en Purest-väska. Den här är skitbra. Nu har jag lånat ut polermaskin, trisser och medel till en god vän till mig. Och ni ser här, här har jag hur många trisser som helst. Jag har redan plockat ut hälften för att tvätta dem. Här har ni täckpen till exempel. Sen har jag polermedel här. Jag har haft lackskydd här i. Såklart går det också att köra som en biltvätt. Du har kardborreband här. Så du kan sätta på väggar och så. Och så kan du ha schampo, du kan ha foamrens och du kan ha massa olika produkter här i. Dessutom finns det fack som är vattentäta. Så när du har tvättat färdigt så kan du stoppa ner tvätthandsken. Och handdukar och sånt. Du kan ha nya här och gamla här och... Du kan modellera den så att den passar för dig. Och den är perfekt att ha i bilen istället för en sån här korg med Turtle Wax shampoo i och någon gammal biltimma tvättsvamp. Liksom. Det här är det nya och det här gör att man får struktur och ordning på bilvårdandet för den som tvättar i en tvätthall. Och om vi återgår till polering igen. Är det nu så att du ska polera bilen och ska köpa mikrofiber, så finns det många typer. Jag har provat de flesta leverantörerna och många av dem är bra. Jag har några som jag inte tycker är så bra, men de flesta är bra. Däremot så är de lite dyra tycker jag, och prisvärdast är de här 10-packen som du kan köpa på waxdog.se. Heller inte sponsrat, men de här är helt magiska. De är 40x40 och de har 300 GSM tror jag. De är tillräckligt mjuka för att det ska gå på polering, och jag använder dem till glasputs, jag använder dem till allt jag kan tänka mig. Håller länge och de är dessutom ganska billiga, så att de här tycker jag är bra. Jag har hittills inte hittat någon som har varit bättre för pengen. Sen ska jag säga att det finns dukar som är bättre. Har du en väldigt känslig lack så kan du köra med Purest eller Tearshines, lite finare dukar. De är bättre, men de här är mer än bra nog. En sak till på den här vagnen som är jättebra, det är de här flaskorna. De här, hur bra som helst. Vill du känna dig som en professionell detailer, då ska du köpa de här. För de här sprayar på både in- och ut-spray. Och det kommer ganska mycket medel varje gång. Fin stråle som du kan justera hur du vill. Du kan spraya upp och ner med dem. Alltså det här underlättar bilvårdandet jättemycket. Ha en sån till APC. Ha en sån till alkalisk avfettning. Så är du hemma liksom. Köp det. Nu börjar vi komma in på sluttampen och jag ska bara nämna några favoriter som jag har också. När det kommer till keramisk lackskydd så är det mina favoriter Geon Moss. Den tycker jag, den Evo, den är den absolut lättaste jag har lagt. Så ska du köpa ett lackskydd som är lätt att lägga och ha bra hållbarhet och superb avrinning, då är det Geon Moss Evo. Den är helt fabulous. De rekommenderar om du ska köpa keramisk lackskydd. Däremot, ska du köpa spraylackskydd så finns det lite andra. Och Refract Ceramic Quick Coat, den här. Ni som följer mig på Instagram, ni såg att jag hade lite bekymmer med den här. På typ 9 av 10 bilar som jag lagt den på så fungerar den bra. Är ytan ren och fin så fungerar den superbra. Dessutom så är den det enda medlet som jag har haft som har täckt repor så bra. Så har du lite hazy finish så kommer den bli stört mycket bättre med den här. Så det här är faktiskt en helt fabulous produkt. Vill jag bara säga. Får du problem med att den blir så hazy, då kan du ha haft för mycket medel. Du kan ta bort det med en blöt trasa. Går det inte bort med en blöt trasa, prova lite IPA så brukar det försvinna. Sen en annan grej. Jag polerade dörrhandtagen på Teslan och jag stod i direkt solljus. Då är den här helt magisk. Den här kan du lägga på en varm lack. Du kan lägga på den i solen. Du kan stå och jobba i solen.
Den sänker yttemperaturen. Den ska motverka waterspots. Vilket den kanske gör till viss del, men inte så jättemycket. Men hur som helst. Den här håller väldigt länge. Den är superlätt att lägga. Den är ett vanligt bilvax i sprayform typ. Tänker att ni sprayar på, väntar tills det blir vitt, torkar av. Det blir inga konstiga grejer. Den är bara magisk. Den älskar jag. Så jag lägger typ inte keramisk lackskydd längre. Jag lägger nästan bara den. Så det var alla produkter, men innan jag avslutar och under tiden som ni nu letar efter prenumerationsknappen så ska jag ge er några andra produkter som jag tycker ni borde kika på. Och under tiden som jag visar dem så kan ni gå in och kommentera på klippet. Kommentera på vad ni vill, skriv några produkter som ni tycker är bra. Skriv om det var någon ni saknade som ni tycker att jag borde testa. Skriv vad ni vill. Tryck gärna gilla och prenumerera gärna på kanalen. Det kommer att komma skitmycket spännande på kanalen här framöver. Så nu ska jag avsluta med några andra favoriter som jag tycker är helt magiska. Och den första produkten, det är den här vagnen. Det här är tillbehör som man bör ha. Den här finns på Ikea, den heter Råskog. Den kostar typ 300-400 spänn. Den här har ju nätbotten, så den här kan man använda som biltvätt. Så att vattnet rinner igenom. Du kan lägga blöta handskar här och grejer. Du kan ha, som jag har, en polermedelshylla. Du kan hänga polermaskinen på. Den är stabil, den välter inte. Trots att den är ganska mycket vikt på här uppe nu. Den är helgrym. Nästa grej från Ikea som ni måste kika på. Det är de här hyllplanen. De här är från Ikea. Om ni ser här, här står det ganska rejält mycket medel på. Mycket vikt. Den är ju kanske inte 90 grader längre, men... De bär upp mer än vad man tror och håller man bara medlen mot ryggen här så går det jättebra. Svinbra hyllor. 59 spänn och snygg. Nästa produkt som jag kan så rekommendera, det är den här motorhuven. Köp en motorhuv ni som vill lära er att polera, som är osäkra på hur det känns, vad som händer om ni gör fel och så vidare. Köp en motorhuv. Vill du inte ha en sån här stor kan du ju köpa en bagagelucka, skärm, vad som helst, en taklucka. You name it. Ta någonting, prova och så bara kör ni. Hur bra som helst. Den här fick jag gratis. Men åker du till skroten kan du få en huv för ett fikabröd. I alla fall om du bor i de här trakterna som jag bor i. Där alla är väldigt hjälpsamma. Men även om det kostar en hundring eller två så är det så värt att ha en sån här hemma och laborera på. Så, var det någon produkt ni saknade? Skriv gärna i kommentarsfältet. Jag tackar er för att ni följer kanalen. Det är helt magiskt att det är så många som vill följa mig. Det är jättekul. Och det kommer supermycket spännande nyheter. Och jag ska försöka lägga upp ett klipp i veckan så länge jag bara orkar. Tills nästa video får ni ha det hemskt bra. Glöm nu inte att kommentera och trycka gilla. Jag önskar er alla en väldigt fin dag. Ha det gott. Snyggt kört. Vi ses då.